Det är bara blivit så. Typ, man vill hänga med alla andra och prata. Annars känns det som att man blir ensam liksom, eller utanför. Eller, ja. Jag testade en snus med en kompis som hade snusat längre. Och ja, det var en del. Alltså jag spydde en del, så det var inte så nice, men efter det så lärde jag mig att gilla snus. Jag tror att jag nog skulle testa, trots att inte andra gjorde det, så skulle jag nog testa. Men jag hade nog kanske inte gjort det lika mycket. För det är ofta så att om det är någon annan som börjar röka, så tar man gärna upp en själv. För att det är som sagt lite socialt. Men ja, nej, jag hade nog inte rökt lika mycket. Det hade jag nog inte. Det började framförallt på gymnasiet. Eller egentligen grundskolan, om man ska vara ärlig. Så det började i skolan. Var det en cool grej att börja med? Alltså, ja, det var det. Det var mer att min kompis började röka. Jag tycker att skolan måste engagera sig väldigt mycket mer i att lära ut vad rökning gör mot din kropp. Vad rökning gör mot din hjärna när den inte är fullt utvecklad än. Att lärare måste engagera sig mer i att... För jag vet att när jag smygrökte förut, mina lärare såg mig. Mina lärare kände att jag luktade rök. Men de sa fortfarande ingenting till mina föräldrar. Och jag gick i sexan typ.